enorma stödet som vi har. Är det någonting jag tänkt på? Du har tänkt på det, ja. För, jag vet inte. Stödet liksom för musik, alla dess former och... Nej, det är gött att vara på dagarna. Speciellt när man på musik. Så tack för det. Det här är faktiskt den första liksom, akustiska avskalade spelningen som jag har haft i Dalarna någonsin. Så det är debut på den akustiska fronten här. Jag brukar egentligen ha fullt band och så. Men jag tänkte att det vore fint att få det lite mer intimt idag. Så det här är en ny låt som inte har släppt än. Och jag skulle vilja spela för er. Den heter Burning Incense. You won't understand.